Rickard kan få sitta kvar. Grattis Rickard. Tackar. Vet du vad de tittade på? Alla körde väl snäpp på alla tjänster som det här loppet. De vinglade överallt, så att de var väl tvungna att kolla för säkerhets skull. Det var lite småstökigt runt sista sväng. Nej, inte där, men däremot 700 kvar tycker jag. Okej. Okay. Proffstränare tidigare, nu amatör har sett i programmet. Ja, jag tyckte man var så dålig förtjänstmöjlighet så att jag har ett vanligt jobb vid sidan av. Och fast ingen anledning att betala dyra pengar från tränarlicens, så att det är ingen skillnad. Jag har två hästar jag leker med lite grann och nu kör jag lite grann idag, så att det är ingen större skillnad. Och kommer du att vinna cirkeln? Det är trevligt faktiskt. Kommer du tillbaka under dagen? Jag vet inte. Det är jättesvårt att säga. De två jag har kört på slutet, de har jag kört förut, men de är kanske inte så bra som de var förut. Grattis till det i alla fall. Tusen tack.